Filippa Rådin öppnar upp om tuffa kampen, orden Anja Persson inte vill höra, enorm smärta. Nu öppnar Filippa Rådin upp om tuffa perioden. Kändisparet Anja Persson och Filippa Rådin verkar ha livet på det torra, även om de ofta öppnar upp om kamper i relationen och hinder de stött på under vägen. Anja och Filippa går i parterapi. Svensk Damtidning har bland annat skrivit om att paret, som varit gifta sedan 2016, erkänt att de går i parterapi. Vi går dit när vi känner att vi behöver en tredje part. Det är skönt att få verktyg med sig och vi vill visa andra att det inte är en speciellt stor grej att gå till en terapeut, inte minst i förebyggande syfte, säger Anja i en intervju med Hemmets Journal. Filippa var gift. Anja och Filippa bor idag i Umeå tillsammans med sina tre barn. Livet verkar flyta på och tillsammans är de trygga, men så har det inte alltid varit. Deras första motstånd mötte de redan i början av relationen, eftersom Filippa då var gift. När Anja, däremot, i sitt sommarprat 2012 avslöjade att hon sedan 4 år tillbaka hade en flickvän var det däremot många som jublade. Vi är inte naiva, vi fattar att varken livet eller en relation alltid är på topp. Men vi utmanar varandra och utvecklas hela tiden, både som par och individer. Filippa och jag vet att vi vill leva resten av vårt liv tillsammans och skulle något uppstå mellan oss så har vi förmågan att alltid kunna prata med varandra, fortsätter Anja till Hemmets Journal. Filippa Rådin öppnar upp om smärtan. Men även om allt idag är guld och gröna skogar har Filippa besvärats av en personlig kamp. Det berättar hon om på Instagram, jag har varit skadad. Typ knappt kunnat gå och med enorm smärta varje dag i ena benet, skriver hon i en story. Smärtan har lett till att hon inte kunnat träna ordentligt. Det har minst sagt varit frustrerande, men med tålamod har jag sakta byggt upp mig igen och igår var första gången jag kunde ta i på riktigt, säger hon och hyllar sin personliga tränare. Såna här gånger är det extra viktigt med en PT som lyssnar och guidar. Det känns som att jag dragit högsta vinsten. Tack Ed Zetterlund för tålamod och stöttning.